Hej och välkommen till Kungälv. Och här börjar vi filmen med att visa lite av Bohus fästning. Den är byggd 1308 av den norska kungen Håkon Magnusson. Och fästningen var belägrad 14 gånger under dess livstid. Och den var inte intagen en enda gång, trots alla krig. Nu har vi kommit till Kungälvs kyrka. Den nuvarande kyrkan byggdes mellan 1679 och 1688 av arkitekten Kristoffer Bäck. Kungälv har cirka 22 700 invånare och ligger 9 km norr om Göteborg. Och den nyvarande placeringen fick den ungefär mellan 1650 och 1680, då de bestämde att de skulle flytta staden från Nordre Älv, där den låg tidigare. Här ska vi ta oss en liten promenad på Kungälvs affärsstråk. Thank you.
Tack för att ni tittat. Prenumerera och dela gärna filmen, så ses vi nästa gång. Hej!